Välkomna till årets andra julkonsert. Vi har haft en fantastisk konsert här på eftermiddagen. Jätteroligt att så många är här. Jag ska inte säga att jag ser så många som är här, men jag anar att ni är där. Är det någon här? Ja, där, härligt, tack. Nu talade det till mig ur mörkret. Underbart, välkomna, jättevarmt välkomna. Det här ska bli en julkonsert dagen innan första advent. Det är lite att vända på det. Jag ska förklara alldeles strax varför gör det. Det här blir en musikalisk berättelse också om julens ursprung, historia, utveckling och firande i Sverige. Du kommer att lära dig en massa nya saker som du inte visste förut, tror jag. Tack vare Britt-Marie Forsman som sitter i fåtöljen här, kommer att berätta saker som är både intressanta och spännande och roliga. Och här sitter körerna Eskil Gospel och Sångarbröderna. Och tillsammans med solister och band så tar de med oss på en musikalisk resa som både innehåller medeltida julmusik, välkända julsånger där ni gärna får sjunga med och modern gospel julmusik också. Jag vill säga en sak till, och det är att det här är en välgörenhetskonsert. Vi är alltså en massa glada amatörer och en del fullblodsproffs. Ingen får lön eller gage eller reseersättning eller någonting. Församlingen här tar ingen hyra. Församlingen har betalat för ljud och extra ljus. Så att insamlingen går helt och hållet till Frälsningsarméns arbete här i stan. Och det är därför vi har en julkonsert så tidigt nu. Det här är en del då utav den insamlingskampanj som kallas för Julgrytorna. Det kommer vi att berätta om i mitten av konserten. Ni får en möjlighet att delta i den här insamlingen. Ja, varför började vi så tidigt? Jo, för att det vi samlar in till, det är att hjälpa familjer och enskilda personer att få en bättre jul. Det är vår förhoppning. Och nu önskar jag er en underbar konsert, en riktigt skön kväll. Varmt välkomna, och jag lämnar över till Britt-Marie och en tidlös jul. Jul, jul, strålande jul. Ja, så sjunger vi i en gammal julsång skriven av prästen Edvard Evers i Norrköping för mer än 100 år sedan. Men var kommer strålarna ifrån som vi sjunger om? Var kommer alla ljusen ifrån som vi omger oss med vid jul? Var kommer egentligen alla jultraditioner ifrån? Låt oss i programmet En tidlös jul få ta er med på en historisk och musikalisk julresa från början till nutid. I Bibelns gamla testamente skrev profeten Jesaja för mer än 2700 år sedan: det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Ja, över dem som bor i dödsskuggans land ska ett ljus skina klart. Du ska göra folket talrikt. Du ska göra dess glädje stor. Inför dig skola de glädja sig, så som man glädjes under skördetiden, så som man fröjdar sig när man utskiftar byte. Ty du ska bryta sönder deras bördors ok och deras skuldrors gissel och deras plågares stav, lika som i Midjans tid. Och skon som krigaren bar i stridslarmet och manteln som sölades i blod, allt sådan ska brännas upp och förtäras av eld. Ty ett barn var du oss fött, en son bliver oss given, och på hans skuldror ska herradömet vila, och hans namn ska vara underbar i råd, väldig Gud, evig fader, fridsfurste. Thank you.
Lyssna till en mycket gammal latinsk hymn skriven redan på 300-talet av biskop Ambrosius i Milano i norra Italien. Denna Ambrosius är känd för sitt införande av den så kallade ambrosianska sången i gudstjänsterna, som var en rytmisk melodisk församlingssång, och detta har skaffat honom namnet den västerländska kyrkosångens fader. Det var vid denna tid som kristendomen blev statsreligion i det romerska riket, och det var först då som det bestämdes att Jesu födelse skulle firas just den 25 december. Tidigare hade man då firat solen, men nu firade man solens skapare. Men innan kristendomen blev laglig år 313 i det romerska riket och sedan statsreligion, var det mycket svåra förföljelser mot kristna, vilket bland annat de berömda katakomberna i Rom vittnar om. Men trots svåra förföljelser fortsatte medlemsantalet i de kristna församlingarna att ständigt öka. Och en stund som denna kan vi inte låta bli att tänka på våra kristna systrar och bröder i Syrien och i många andra länder som idag förföljs svårt på grund av sin tro på frälsaren Jesus Kristus, som är det sanna levande ljuset och som kom till vår mörka värld. Mm.
Tack.
Salmen Var hälsad sköna morgonstund är den i Sverige allra mest sjungna jullåtesalmen. Melodin komponerades redan i slutet av 1500-talet av den tyske prästen och tonsättaren Philipp Nicolai. Det berättas att under denne Nikolajs pastortjänst i den lilla staden Unna i Västfalen drog en mycket svår pestepidemi över hans pastorat och över 1400 av hans församlingsbor fick sätta livet till i den fruktansvärda farsoten. Det var under denna mycket svåra tid som Philipp Nicolai komponerade denna melodi som blivit kallad koralernas drottning. Den svenska texten till denna psalm skrevs för snart 200 år sedan av vår främste psalmdiktare, överhovpredikanten och ärkebiskopen Johan Olof Wallin. Och psalmen har sedan den trycktes för första gången i 1819 års psalmbok som sagt varit och är den mest sjungna jullåtesalmen. Men julfirandet började långt tidigare i Sverige. Jesu födelse började firas i Sverige kring 1000-talet när det kristna budskapet nådde våra breddgrader. Vid den tiden, alltså på 1000-talet, då kom den engelske missionären Eskil hit i våra trakter. Och Eskil förkunnade under lång tid framgångsrikt den kristna tron här i Rekarnebygden. Samtidigt började kristna människorna att fira jul istället för att som tidigare fira olika vinterfester, bland annat midvinterblot. Det var denne engelske missionären Eskil som blev biskop Eskil i Tuna stift och därmed gav han namnet Eskilstuna åt vår stad. Thank you.
högtider är sången och musiken naturligtvis starkt inriktade på jultemat. Så har det varit, särskilt under de senaste århundradena. Många av de gamla advents- och julsångerna står sig mycket väl ännu idag. Vi kan nog inte tänka oss en jul utan julsången Stilla natt. Den sången sjöngs för allra första gången i den lilla staden Oberndorf utanför Salzburg i Österrike, julnatten år 1818. Den komponerades och sjöngs av kantorn Franz Gruber och prästen Josef Mohr, tvåstämmigt till eget gitarrakompanjemang. Sången Stilla natt har snart 200 år sjungits på mer än 300 olika språk. Den sång vi just lyssnat till, Bereden väg för Herran, är nog vår främsta adventshymn. Och även den skrevs för cirka 200 år sedan och har sedan dess sjungits i alla svenska kyrkor och kapell. Oftast i den melodi som används i den svenska psalmboken. Den melodi som vi nu lyssnar till är en koralmelodi ifrån Boda i Dalarna. I nästa två sånger ska vi alla få sjunga med julsången O du saliga, o du heliga och högtidssången Härliga jorden. Också det har sitt ursprung från tidigt 1800-tal och vi älskar att sjunga dem än idag. Oh.
En magisk vinterkväll, då önskningar
natten smyger på. Se hur himlens färg lyser upp i kväll. Julens tid är här, vinterträden bär kronor utav snö. Som jag berättade i början så ska vi ha en insamling också ikväll. Jag vill hälsa Sonja Agahall välkommen fram till mig. Sonja arbetar med Frälsningsarmén här i Eskilstuna. Ett ledord för kristna är: ge så skall du få. Ge så skall du få. Det kan kanske det här, vad är det man får när man ger? Ja, kanske är det den här glädjen att giva. Men också att se människor och få vänner och se människor få ett annat och ett bättre liv. Sonja, varmt välkommen. Jag har så mycket respekt för Sonja här. Hon är en välkänd person. Inte på de stora scenerna. Kanske inte på några scener. Men bakom scenen. Och hon är välkänd bland behövande människor i den här staden. Och du arbetar med Frälsningsarmén. Är en frälsningssoldat och officer, antar jag. Ja. Det stämmer, säger hon. Det stämmer, ja. Kan du inte berätta, för de som kanske ändå inte vet, vad Frälsningsarmén är? Vad är den? Frälsningsarmén är en världsvid rörelse. Från början så, den börjar ju i England. Vår grundare William Booth. Och han vistades bland de utslagna. Och därför så är Frälsningsarmén känd för att ta hand om de här som inte har det så bra som vi andra har. Och därför så är jag glad över att jag får vara med i den här rörelsen. Och vi finns på Bruksgatan 8 här i Eskilstuna. Frälsningsarmén kom till Eskilstuna 1891. När ni kom in kanske ni såg den julgryta som stod ute på kyrktorget. Och det står såna här julgrytor runt om i stan och också runt om i landet just nu i jultid. Och vad vi har tänkt med den här insamlingen är att liksom stoppa den här julgrytan riktigt full. Kan du berätta, vad går just den här insamlingen till? Den här insamlingen går till det utslagna. De som inte har det lika bra som vad du och jag har. Och vi är väldigt tacksamma för att vi kan ha en möjlighet att ge några barn en riktig julklapp. Och en matlapp
lämna den här lappen och då får de handla för en viss summa så att den familjen får en skaplig jul, hoppas vi i alla fall. Och framförallt att vi vill att barnen ska få nya fina julklappar och inte behöva alltid ha begagnade saker. Tack så mycket Sonja Agerhall. Gud välsigna dig. Jag vill gärna säga ett varmt tack. Av hjärtat djupt gående tack. För allt vad ni gör här. Tack så mycket. Då kommer vi till Stilla natt. Har den här insamlingen. Värdarna går runt med kollektboxar. Eftersom vi sjunger Stilla natt så är det väl bra om det är väldigt tysta pengar som du lägger i den boxen. Thank you.
sign is blazing bright. We're caroling through the night. And this Christmas will be a very special Christmas for me. Förknippas ju också med många olika julseder. Seden med inomhusgran dök upp i Tyskland under 1400-talet. Och där Martin Luther sig spelar en viss roll. Som en extra kuriosa för alla Eskilstuna-bor. Den första kända julgranen i Sverige, prydd med saffranskringlor, äpplen och ljus, fanns på det adliga godset Stora Lundby Sörmland år 1741. Godset heter idag Lundby säteri och ligger i Holsta i Eskilstuna kommun. Julstjärnan som sitter i toppen av många julgranar symboliserar Betlehemsstjärnan. Julstjärnan började tillverkas på en skola för missionärsbarn i Tyskland i slutet av 1800-talet och spred sig snabbt till Sverige. Den första julkonstnären var Jenny Nyström och hennes julkort trycktes för första gången 1890 och hon målade mer än 600 olika jul- och nyårskort. Jenny Nyström blev även den svenska jultomtens skapare. Den första jultomten Jenny Nyström målade hade tydliga drag av hennes egen pappa. Pepparkakorna kom till Sverige redan på 1500-talet. Pepparkakorna bakades ofta av nunnor och såldes som medicin för diverse åkommor på apoteken. Till exempel den danske unionskungen Hans, som var kung över Danmark, Norge och Sverige i början av 1500-talet, ordinerades pepparkakor mot sitt dåliga humör av sin doktor. Och fortfarande lever ju myten att man blir snäll av pepparkakor. Julmusten, som är en svensk uppfinning, började säljas 1910, så även den har en mer än 100-årig tradition. Omkring 22 000 svenskar fyller år på julafton, bland annat en av våra söner. So far anyway. When the shopping is over, it's all said and done. There's
story's the same for everyone. Thank you.
Något om julklapparnas historia. I äldre julfirande spelade julklapparna ingen framträdande roll. Det förekom julgåvor till barnen i välbeställda familjer under 1600- och 1700-talen. Men det var långt senare, i början av 1900-talet, som det började bli vanligt med julklappar, och då ofta hemmatillverkade. De julklappar som fanns före de riktiga presenterna var oftast skämtgåvor som kastades in i hemlighet sedan någon först klappat på dörren. Ordet klapp anses höra samman med just bankandet på dörren. Den givmildhet som av tradition skulle prägla julen tog sig uttryck på många sätt. Allt gårdens folk skulle ha sina gåvor. Det bakades bröd och stöptes ljus till byns fattiga. Generositeten kom också gårdens djur till del. De fick extra och särskilt gott foder på julafton. Men det var först en bit in på 1940-talet som de flesta hemmen började få råd att köpa julklappar. Och nu på 2000-talet slår som bekant julhandeln rekord varje år. One.
Tillbaka till profeten Jesaja som i Bibelns gamla testamente förutsade Jesu födelse med orden: ty ett barn varder oss fött, en son bliver oss given, och på hans skuldror ska herradömet vila, och hans namn ska vara underbar i råd, väldig Gud, evig fader, fridsförste. När skulle detta ske som bland annat profeten Jesaja profeterade om? På många ställen i Nya testamentet står: men när tiden var fullbordad sände Gud sin son. I julevangeliet i Lukas andra kapitel står om Jesu födelse följande: och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen, och den hölls när Quirinius var landshövding över Syrien. Alla gav sig då iväg för att skattskriva sig.
var och en till sin stad. Så for också Josef från staden Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad som heter Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han for dit för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som var havande. När de befann sig där var tiden inne då hon skulle föda, och hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en krubba eftersom de inte fick plats i härberget. I samma trakt uppehöll sig några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket förskräckta. Men ängeln sa: "Var inte förskräckta. Se, jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Ty idag har en frälsare blivit född åt er i Davids stad, och han är Messias, Herren. Och detta är tecknet. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud: "Ära vare Gud i höjden och frid på jorden till människor hans välbehag." När änglarna hade farit upp till himlen sa herdarna till varandra: "Låt oss nu gå till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss få veta." De skyndade sig iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det förundrade sig över vad herdarna berättade för dem. Men Maria bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt som de hade hört och sett, alldeles som det hade blivit sagt till dem. Så många chanser,
som en människa kan få. Och mitt hjärta det fylls av stillhet och frid. Något tändes i natt som väcker ett liv. Och jag viskar vän i natt för dem som inget har, för dem som gick in i natten utan att hitta tillbaks. Viskar en bön i natt för alla de som väntar, för de som har tappat hopp, för alla som jag som längtar. Läst om att natten då Jesus föddes gladdes änglarna och de prisade Gud. Också herdarna prisade och lovade Gud när de vände tillbaka till sina djur efter allt de hade fått se och höra i stallet i Betlehem. Så kan också vi få glädjas och visa vår tacksamhet över att Jesus, Guds son, föddes till vår jord. Och precis som herdarna får vi prisa och ära honom. I Matteus 2 står berättelsen om de vise männen från Österlandet som kom för att hylla Jesus. Och också de uppfylldes av mycket stor glädje när de såg stjärnan som stannade över den plats där Jesusbarnet var. De föll ner och tillbad Jesus, och de tog fram sina skatter och överlämnade dessa gåvor till barnet: guld, rökelse och myrra. Så kan också vi i glädje ge av våra gåvor till dem som behöver vår hjälp. Och så får vi även fortsätta att sjunga sånger, både gamla och nya, om hur mäktigt, stort och glädjerikt det är att Jesus kom till vår jord för vår skull. Men vackra traditioner får inte tränga undan de livsavgörande frågorna. Julfirandet får inte bli en ersättning för det som trots allt är det allra viktigaste. Nämligen att Jesus kom till vår jord för att lida och dö för våra synder. Han uppstod från de döda och lever idag. När vi vänder oss till honom och tror på honom får vi syndernas förlåtelse och ett evigt liv i gemenskap med Gud. Detta är det centrala i den kristna tron, och allt började vid den första julen då Gud gav oss gåvan Jesus Kristus som världens frälsare. Det är denna Guds gåva som vi alla får ta emot idag. Och vi har någon att
Nu får jag, som pastor och föreståndare, så vill jag tacka en massa människor för de här fantastiska konserterna här i eftermiddag och ikväll. Jag vill börja med, och ni får gärna hjälpa mig, jag vill börja med våra solister och duettsångare Elin Nilsson och Elias Ernvik. Fantastiskt, stort tack! Tack för er medverkan och också vår trio i medeltida kläder, Karina och Rut och Carolina. En av sångerna tillsammans med Mats som vi sen också hörde på orgel flera gånger. Tack Mats! Och tack vare Willy Forsman fick jag höra en sittra för första gången sedan min barndom. Tack Willy! Sen vill jag tacka det här, och jag tillsammans med hela kören tackar det här fantastiska bandet. Underbara. Det är Mårten och Fredrik och Mattias och Thomas. Och blåsarna Lasse, Ingrid som har födelsedag. Och Ola och Ulrika och Adrian och Bengt. Varmt tack! Det är farligt när man börjar nämna namn, då glömmer man alltid. Men det fanns en kör här, Sångarbröderna. Där fick jag till och med sjunga med idag för första gången. Sångarbröderna tillsammans med Inga Lill Forsén och Ulla Andersson. Varmt tack! Och ett mycket stort tack går till Eskil Gospel. Det var under ledning utav Rut Hasselgren som... Ja, hon satt och sjöng julsånger i augusti. Det är ni. Det fick jag leva med. Det här är min hustru. Ja, precis. Det var ett litet pris att betala för en sån här fantastisk kväll och eftermiddag. Hon har organiserat det här tillsammans med Fredrik Brodd, Helene Dahlin och Katarina Jennesjö. Och de är världens stora blå, de också. Och sen så namnlösa men inte oomnämnda våra ljudkillar och tjejer och ljus och bildskärmar och inspelning här med kameran. Varmt tack för att ni har gjort det här möjligt. Och så vill jag till sist naturligtvis tacka alla er som har varit med och lyssnat och sjungit med och samlat in. Under kvällens konsert i kontanter, 9187 kronor och en euro. Om vi lägger ihop det med förra konserten så kom det in i kontanter 17586 kronor plus en euro. Så får vi se vad som swishas och görs med kortdragarna. Ja, verkligen värd en applåd och tack så mycket allesammans som har varit med och givet. Och vill du komma tillbaka hit igen, då kan du dyka upp redan imorgon bitti. Klockan 11 har vi vår första adventsgudstjänst och alla här är alltid varmt välkomna, vem du än är. Nu ska vi avsluta med en sång som bygger på ett väldigt kort ord, rätt så enkelt. Halleluja, det betyder prisa Gud. Det är den fantastiska melodin som Georg Friedrich Händel komponerade, en del av Messias. Men det här är ett modernt arv av Mervyn Warren. Vi började kvällen med berättelsen, ett barn som har blivit fött. Och berättelsens fulländning är kungars kung, Messias, Jesus Kristus som regerar. Omfamna inte bara julstämningen, utan omfamna själva julens gåva, Jesus Kristus. Det är när vi tror på honom som han räddar oss och ger oss en levande relation med Gud. Tack ska ni ha för att ni är här. Nu sjunger vi. Thank you.
Än en gång varmt tack allesammans. Välkomna åter, men ingen måste gå hem. Ute på kyrktorget finns det pepparkakor förstås. Det finns någonting att dricka och en tillfälle att bara ha gemenskap helt enkelt. Önskar er alla en fantastisk advent och så småningom en god jul.